Har du förstått? Oh ja. Jajamensan. Kör! Grattis Anton! Du har försvarat din plats i Farmen. Som väntat gick ju tvekampen. Det var ju inte så mycket att orda om. När jag hade sågat av min tredje så var han inte färdig med sin andra. Så nu går vi vidare, nu kan vi ta de andra grabbarna med lite tuffare utmaningar liksom. Nice!